Nu har jag bjudit in Linnea Claesson, debattör och handbollsspelare, proffshandbollsspelare i Danmark. Men den karriären har hon avslutat, däremot inte sin handbollskarriär. Välkommen hit! Hej, tack så mycket! Det är ju hemligt som 17, vad ska du göra? Du har inte lagt karriären på hyllan, så är det. Det är hemligheter som pågår med handbollen just nu. Men handbollen fortsätter. Ja, alla får vänta och se vad som händer. Det låter som att ni kommer fortsätta. Du gillar att spela handboll. Jag älskar handboll. Ah, du älskar handboll. Jag, ah, jag ska inte pressa er. När blir det klart <laughs> vad du ska göra? Vi, och... eh, vi kan nog vänta svar om några månader. Några månader, ja. Ah, det pågår förhandlingar. <laughs> <laughs> det är så... Ny, nyfiken, just. Ja, med det upp. är ju mitt jobb. <laughs> nämligen. <laughs> mm. Ja, spännande. Men mm. du satt också här och lyssnade till den politiska debatten. Mm. Många politiska partier har fått värva dig därför att du är en debattör som får stor uppmärksamhet. Vad kände du? Blev du sugen att ge dig in i valrörelsen på, i partipolitik? Jag kommer absolut ge mig in i valrörelsen politiskt. Och det här har jag gjort. Men jag kommer inte gå in i något parti. Varför då? Jag representerar mig själv, mina frågor, det jag brinner för. Jag brinner för jämlikhet, för medmänsklighet, civilkurage. Och jag tycker att alla partier ska lyfta de frågorna. Det är någonting vi måste göra. Gör hela inte det, Jag tror att alla vi kan göra det mer, absolut. Mm, mm. Även partierna. Skulle du känna dig mer låst alltså, om du var i ett polisparti? Jag känner bara att just nu är det inte det för mig. Nej. Du har ju bland annat gjort dig känd också för en, ja, för en massa saker. men det det som som är kanske det som Många kopplar ihop det med det är ditt Instagramkonto. Mm. Eh, online. Yes. Bara det är ju provokativt. <laughs> Och då tänker jag att det, vi har pratat i det här programmet så många gånger om hur det äter upp människor att få eh, hatmejl, eh, som kvinna, att få såna här sexuella hatmejl. Och Det måste ju ha drabbat dig också, men du har liksom valt på något sätt något att bara låta det studsa tillbaka som en boomerang, nästan. Mm. Var det så från början, eller blev du också träffad? Och jag tycker det är så himla viktigt att komma ihåg att internet är på riktigt. Ja. Eh, det är väldigt många som pratar om att ah, men i verkligheten så, så säger man inte sånt. Fast internet är på riktigt. Det är verkliga människor som skriver till varandra. Så absolut så kan, kan jag bli sårad, rädd eh, och ofridad och kränkt av det jag får. Men jag har valt att, att sluta ignorera allting och börja slå tillbaka. Och Sen mm. dess så känner jag att jag börjar ta tillbaka makten och kontrollen. över de här situationerna. Minns du när det liksom vände? Finns det någon situation när du bestämde för att...? Jag var nog i tonåren och började liksom mer och mer kanske bli trygg i mig själv och känna att ingen har rätt att trampa på mig och att Jag vill stå upp för mig själv och inte bara ignorera alla kränkningar oavsett mm. om det är på internet, eller killarna i skolan eller någon äcklig gubbe på bussen. eller någon på krogen utan känna att um, det här är min kropp det här är mitt liv. och uh, Jag har rätt att um, skydda mig själv försvara mig själv och bara få leva i fred och frihet. Mm. För Du var väldigt ung första gången du faktiskt gjorde det, det var väl 11 år. eller något sånt där. Ja, jag var elva år eh, när en gubbe runkade för mig eh, på, på datorn, på MSN. Eh, du gör som du ser ut som du håller på att må illa. Ja, det var säkert. äckligt. Mm. Eh, jag, jag minns den känslan så mycket, eh, och jag var så ung. Eh, och, och Jag blev rädd, eh, mm. och, och det gör ju någonting med oss. Alltså för, när vi är barn och blir utsatta mm. eh, för sådana här sexuella kränkningar eller övergrepp då förstör ju Det lite vår egen tillgång till vårt sexliv. Liksom att, att, att kunna utforska sitt sexliv i, i fred och se liksom vart man själv vill ta vägen. med Det När det liksom börjar med att man lär känna förövaren, istället eh, Istället för liksom sig själv. Skam brukar man tala om. också. Skam att. kan man absolut säga. Och så här, att inte våga berätta för sina föräldrar. Ah, och och rädsla. Rädsla. Eh, Berättar du? Var du, var med? Den gången sprang jag faktiskt från datorn ut, ut tv-rummet och berättade det för min pappa. Mm. Um, men um, Sen tror jag att det blir normaliserat. också. Alltså, mm. När man har blivit eh, kränkt på olika sätt... Eh, sen man, liksom, ah, man kanske gick i förskolan och killarna tog en på rumpan. Eh, och lärarna sa att det är för att de är kära i dig. Mm. och Sen så blir man dragen mm. i bio och biobanden så fortsätter Det Och det här är ju absolut ingenting som är unikt för mig. Det vet vi nu mm. efter metoo också. Det här är liksom Asos Online Även om det är mina inlägg och mina poster, så handlar det inte om mig. Det handlar ju om den här samhällsstrukturen där, eh, där män trycker ner kvinnor och sexualiserar kvinnor. Och, eh, ytterst det är ju liksom könsmaktsordningens värsta liksom, konsekvens är ju sexuellt våld och Men det intressanta, som handlar om din strategi, mm. som ju är väldigt intressant det är ju hur du bara vänder tillbaka de här olika eh, övergreppen mot den som har gjort... Det. Vi kan titta hur det ser ut på nätet. Eh, på ett. Här är ju en konversation. Mm. Eh, som vi ser, till vänster så är den som angriper dig. där. Vill knulla dig, baby. Vad gör du? Är du vaken? Hej, baby. Vad gör du? Och Sen så svarar du. Vi ska titta på det blå. där. Och Då berättar du bland annat på att du har skickat en kopia på den här konversationen. Ja, vi ser där. Och den där penisbilden till din mamma, arbetsgivare och så vidare. Då blir han helt galen. den här personen. Mm. Jag antar att det är en man. Ja, det är en man. Mm. -"Men du är helt jävla sjuk i huvudet." Eller Jävla fitta, fattar du vad du har gjort? Du har ju för fan förstört hela mitt eh, liv, din jävla horeckel. Mm. Den här enorma aggressiviteten och att han inte förstår att han precis har gjort samma sak själv. Mm. Jag tror att den här aggressiviteten bottnar mycket i att de inte men som begår sexuella övergrepp och kränkningar är inte så vana vid att deras beteende får konsekvenser. Ehm, oavsett om det är liksom rättsliga konsekvenser eller liksom sociala konsekvenser. För att jag har fall lärt mig sen jag var liten att bara ignorera allting. Mm. Ehm, eller att det är så, här, det är så pojkar är. Ehm, och, Gå bara därifrån. Ja. Eller på internet är det bara blocka eller ignorera eller svara inte. Mm. Ehm, men, och då när någon väl svarar, som jag som slår tillbaka. Mm. Ehm, eller skämtar med dem här för att liksom distansiera mig från dem. Då så blir de svinförbannade. De tycker inte jag har rätt att göra det. De, de såg det inte komma. Har du satt det i system att göra så här? Jag, jag, eller jag svarar mycket, mm. absolut. Um, inte allt jag får, vi får väldigt mycket nätat. Um, mm. Ju mer jag pratar om. Att jag inte vill ha näthat, ju mer näthat får jag. Så eftersom den här när du har suttit sitter hos mig, kommer du få mer? Absolut, det kommer vara en hel del kukbilder. Och jag tror att, och det är därför också så här: Jag säger att Ashburn's online handlar inte om mig, för jag tror inte att det här är det bästa sättet för mig att inte få mer näthat, mm. utan kanske det sämsta. Men jag tror att, eller jag tycker att nästa generations uh, unga inte ska behöva bli utsatta för det vi mm. blir utsatta för. Ska man fortsätta så här då och kriga på det här sättet istället för att ignorera? Jag kommer göra det i alla fall. Mm. Men jag tror att det viktigaste är och det försöker jag väl säga, att alla ska hitta sitt sätt. Mm. Det passar inte alla att skicka vidare kukbiller till någons mamma och utsätta sig för kanske en risk. Men, men ifall du vill ignorera, gör det. Men vill blocka, så gör det ifall du vill polisanmäla eller berätta för hans mamma eller vad som helst. Bara hitta något som gör att du känner att du kan överleva. Tomakten. Ja. Mm. Och inte vara själv. Det råder jag framförallt alla liksom barn och unga till. Alltså berätta för någon. Mm. Men du, den andra situationen som jag tror väldigt många av oss har upplevt det är att man som kvinna är på en middag mm. och så börjar killar säga de här sakerna mer i rummet. Mm. Jag vet en gång, och Då är det det här man har lärt sig som flicka. Man, mm. att man ska inte skapa dålig stämning. Det var någon kille för länge sen som du har berättat om mm. som hade ett våldtäktsrum. Precis. Eh, ja, vi har ju lärt oss att vi ska skratta bort mm. sexism, nästan så, där, så att mm. det inte blir dålig stämning. och, eh, och ofta Både sexism och rasism och såna här grejer, eh, döljs ju ofta eh, i skämt mm. i vardagen. Att man skämtar om det. och Då är det så svårt att bemöta det, för alla säger ju bara Nej, men det var ju bara ett skämt. Mm. Eh, men... Tål du inte skämt? Precis. Och, eh, jag var på en middag, och det var jättetrevligt. och sen så säger en kille att de, de har ett, en liten gard, mörk råb hemma som de lägger en madrass i på fester. Eh, och sen så kallar de det här rummet för våldtäktsrummet, för det är där man går om man vill ligga. med någon. Eh, och så skrattar De flesta åt det skrattar åt eh, Och Vissa skratt, sätter skrattet i halsen, för man blir så paff. Mm. Um, då har man ju liksom några alternativ. Om man har sexism eller rasism, liksom, som kanske på släktmiddagen eller kafferummet men civil courage, som är min jättefråga, mm. är ju att du måste göra någonting, alltså stå upp. Um, det är inte civil att göra ingenting. Och vad gjorde du? Jag sa, för jag började bara med att säga så här: Varför kallar ni det våldtäktsrummet? Mm. Vad säger du Vansinnigt neutralt. Varför? Um, och då försökte han förklara, uh, och det lät bara värre. Och så försökte han förklara varför det här var ett roligt skämt. Mm. Det är svårt. Mm. Eh, och det eh, slutade med att jag bara frågade igen, såhär, nej men jag förstår inte, varför kallar ni det det? Ganska neutralt, mm. eh, utan att liksom be folk dra åt helvete. Det är vilket man också kan göra, men mm. om man inte vill skapa dålig stämning på jobbet eller släktmiddagen eller vad det nu är. Eh, så kan man ju bara ställa en motfråga eh, och inte låta det här skämtet gå förbi. Och sen så sa jag åt honom att jag bara, vet vad, du får döpa om ditt rum. Så nu gör vi det, så döpte vi om det rummet. Eh, och eh, efter det så är det liksom flera som kommer fram som är såhär, vad skönt att du sa något. Mm. Någon som tog jättegilla vid sig. Och jag tror att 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 det viktigaste är att tänka på att Även om du kanske inte övertalar en individ oavsett om det är i ett kommentarsfält eller eh, i fikarummet eller på skolan så det är kanske inte bara värstingen du pratar med. utan Du visar alla att den här kommentaren, eh, som var rasistisk eller sexistisk kanske inte blev oemotsagd- utan du sa någonting som visar att det här är fel. Så här pratar vi inte. Så här behandlar vi inte varandra. Det är Var, det är, det som är varför det. är vi så rädda tror du, för att göra det här? För att civilcourage i den här bemärkelsen- på en middag- så, mm. eller ett sånt här sammanhang- det är inte så vanligt. Nej, så jag, varför tror du? Vad är man mest rädd för? Jag tror det är mycket dålig stämning- och att man som människa vill bli omtyckt. Ja. Eh, och det vill jag med. Men eh, för mig så är det ändå lite viktigare- att stå upp för det jag tror på- Uh, och, um, um, och man kan också göra det på olika sätt. Jag hade ju kunnat så här: upp och ner på mitt glas och gått därifrån mm. och var ni skickar huvudet. Uh, man kan visa civilkräft liksom, på olika sätt. Så man mm. behöver inte alltid. Blev det någon bli diskussion, efteråt, eller blev det där? Ja, absolut. Vi har återkommit till det mm. ganska mm. många gånger. Folk som har tagit upp det, ja, men den här gången är du sa ifrån mm. och så ifrån. Många uppskattar det också. Så jag tror att man kanske är rädd för att inte bli omtyckt. Men det kanske snarare är tvärtom att det är väldigt många i det där rummet som uppskattar att just du sa någonting. Det är så viktigt. Du, Metoo, mm. eh, som var ett av de största rörelserna när det gäller just alla de vittnesmål, tusentals vittnesmål. Absolut. Det var mäktigt. Vad kommer hända nu, tror du? Nu är det dags att gå från ord till handling, tycker jag. Eh, vi har ju ställt eh, liksom, upprop eh, tillsammans. Eh, de har ju samlat en, en kravlista till regeringen. Eh, vi förväntar oss och vill ha en samtyckeslag och ändrad... Eh, lagstiftning kring sexualbrott, så det också finns oaktsamhetsekvisit. Men dessutom så tycker jag att man måste börja ändra de här samhällsattityderna. Det är det det handlar om. Hur man ser på sex, samtycke, varandra, övergrepp, gränser. Och jag kommer att rikta mig mycket mer mot... För jag tycker att näringslivet var det... Det var så tyst. Det kändes mm. som att det var väldigt många där som inte kunde eller vågade eller ville tala ut. Så Jag kommer rikta mig mer mot näringslivet och företag och um, gå in i företag och um, börja jobba med liksom, deras strukturer som de har där. För Det är väldigt många som säger så här, nej men vi har ju inte haft några problem här alls. Och Det är dem jag vill träffa, bland annat. Och, um, både liksom, ha en föreläsning, men också liksom, snacka med deras anställda och med ledningen, för jag tror att förändringen måste komma uppifrån och nerifrån. Kommer de släppa in dig, bjuda in dig? Jag hoppas det, vi får ja. se. Vi måste komma tillbaka och berätta om det, vad ja. som händer. För det är dags för steg två nu. Absolut, det är dags mm. för steg två. Jag hoppas mejlen kommer, mm. alla som <laughs> håller med. Så det är bara att höra av sig till Linnea om man vill ha besök på sitt företag. Absolut. Ja, det låter jättebra. Kom tillbaka och berätta sen. Tack för att du kom ska, hit. Tack så jättemycket för att komma.